varit i Stockholm under skolåret eller? Nej, jag var i Rättvik. Har du varit i Rättvik? Ja. Åkt skidor? Ja. Ja, i backen där. Mm. Tycker du om att åka skidor? Ja. Har du kullerbyttat många gånger? Ja, ja. Har du det? Ja. Upp och ner i liften har du åkt? Ja. Har du gått på tur också? Terräng? På tur? I terrängen, ja. Ja. Och långa sträckor? Mm. Hur långt då som längst? 3 kilometer åker jag där. 3 kilometer? Ja. Vem då med? Med pappa. Pappa. Är det pappa som har lärt dig att hantera den där? Ja. Professorn? Ja, just det. Så du går för en professor, du? Ja. Det är ganska tidigt det att gå för en professor. Mm. Ja, det är det. Vad är det du skulle spela för någonting? Chardas och Monty. Chardas och... Men det är ett väldigt bekymmersamt stycke, det. Ja? Är det inte det? Duger det om Leif Asp ackompanjerar dig? Ja. Ni har ju tränat ett par gånger förut. Står du bra så där? Det känns bra, va? Ja. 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 Vad är det? Ska vi ta den nu då? Mm. Man brukar väl stämma här? Nej, det är trögt. Vad säger du? Det är så trögt att stämma. Är det trögt att stämma där? Så därför har du extra knappar där? Ja. Alldeles särskilt en lättknappar. Lättknappar har du som du styr med där. Finstämmor. Vad sa du? Finstämmor. Finstämmor? Mm. Ja, får vi höra om du stämmer nu då. Thank you.
hade lite bekymmer med den stränga kölden tidigare idag för att fingrarna ville liksom inte. Hur var det nu? Mm. Gick det bra nu? Ja, skapligt. Skapligt? Mm. Ja, varma nu i alla fall. Mm. Hur länge har du studerat? Fiol. Fiol då? 3,5 år. 3,5 år. Ganska skojigt det. Ja. Hur mycket spelar du varje dag? Ungefär en timme. Ungefär en timme varje dag. Och de andra skolbetygen? Ja, skolbetygen. Skolbetygen, de andra du har? Skapliga. Skapliga. Inte väldigt, väldigt bra och inte väldigt, väldigt dåliga utan skapliga. Mm. Vill du spela ett stycke till? Jag tyckte det lät som om de skulle vilja höra en liten stycke till. Ja. Vad skulle du kunna tänka dig då? En mazurka. Ja, varsågod, mazurka. Det är att gå hem och lägga dig då. Nu ligger väl alla 9-10-åringar, tror du inte det? Nej. Jag ser ett par i sälen som är uppe där. Ser du fler som är uppe? Ja. Nej. Brukar du sitta upp och titta så sent på kvällen? Jag ser 2 stycken i sälen där i den där kameran. Gör du det? Som är uppe fortfarande, 9- och 10-åringar som är vakna fortfarande. Nej, jag ser inga. Sitter i den där kameran, ser dem i den där sälen från sälen där. Så. Du tänker fortsätta vara uppe ikväll då? Tack för att du kom, det var roligt att höra dig. Tack ska du ha. Hej.